inte gått om det hade stått 4x. De bytte 2 minus 2x. Den går inte att förenkla på det här sättet. B-uppgiften. Där står det 5x multiplicerat med 2x. Och vid multiplikation av faktorer på det här sättet så brukar jag börja med att multiplicera ihop siffrorna. Och 5 gånger 2 blir 10. Kvar finns x gånger x. Och x gånger x blir ju x i kvadrat. Jag tänker alltså att eftersom det är multiplikation så kan jag multiplicera i vilken ordning jag vill. Och därför väljer jag att siffrorna multiplicerar jag först och sen x. Då har jag förenklat det här uttrycket. Uppgift 2. Lös ekvationen. Och i A-uppgiften så har vi 5x minus 3 är lika med 17. Yes. Och vid ekvationslösning så har vi två led. Vi har vänster led, alltså vänster sida, och vi har höger led. Och vid ekvationslösning, oavsett vilken metod du använder, så är det viktigt att du strukturerat kan visa varje steg. Vi vill ju få variabeln x själv här i vänster led och måste börja få bort subtraktionen med 3 här. För multiplikationen med 5:an sitter mycket hårdare fast än 3:an gör här. Tänk prioriteringsreglerna fast baklänges. Först måste vi få bort minus 3 och vi gör det genom att addera 3 i båda led. Så att vi på vänster sida enbart får kvar 5x. Medan vi i höger led får 20. Motsatsen till multiplikation.